Ja, då är det helg igen. Jag skulle inte spela in igår fredags, men det blir lördag istället. Sitta med min lilla öl, ska jag en Falcon. Kort är den. Den ser ut så här. Så. Den trummar jag. Det är lördagen den 13 augusti 2022. Och jag vill bara önska er en trevlig helg där ute i världen. Och alla mina YouTube-följare och vänner på Snapchat och Instagram. Ska ut med lite vänner här imorgon. Ja, vi får se hur det går. Ligger nu fan bra, tror jag. Så tar jag skål igen. Skål för helgen. Som sagt, yes. Men ni får ha det bra och så hörs vi i nästa video. Hej då allihopa!